När jag pluggar till ett prov eller läxfärd så brukar jag läsa texten en gång. Och sen skriver jag ner frågor på det som är det viktigaste att komma ihåg. Sen stänger jag boken och berättar för mig själv eller för någon annan vad jag har läst. När man ska plugga till ett prov eller läxförhör kan man använda sig av en metod som går ut på att man testar sig själv. Samtidigt som du lär något nytt ska du testa dig själv på hur mycket du minns av det du har läst. Fördelen med att plugga på det här sättet är att det stärker minnet och får kunskapen att fastna på ett mer effektivt sätt genom att du tvingar hjärnan att direkt plocka fram det du har lärt dig. Om jag bara läser texten så är det svårt att minnas det viktiga. Därför svarar jag på mina egna frågor om texten. Då är det lättare att komma ihåg när jag skriver ett prov. Det blir också tydligare för mig om jag kommer ihåg all fakta jag behöver när jag svarar på mina egna frågor. Då märker jag om jag förstår och kommer ihåg. Om du läser en text flera gånger efter varandra så kommer du känna igen mycket och det känns som att du kommer komma ihåg allting. Men sen när du sitter på provet kanske du ändå har glömt bort mycket av det du har läst. Forskare har upptäckt att man lär sig bättre och minns längre om man istället för att bara läsa en text flera gånger testar sig på innehållet. Det kommer alltså bli lättare för dig att minnas om du sammanfattar det du lärt dig och sen testar dig själv genom att exempelvis svara på dina egna frågor. Då testar du din hjärna på vad du minns. När jag sen ska plugga till provet vid ett annat tillfälle så börjar jag med att svara på mina egna frågor. Då vet jag vad jag kommer ihåg och vad jag behöver plugga mer på. När jag har pluggat klart så sammanfattar jag vad jag har läst och vad som är viktigast att komma ihåg. Då blir det mycket lättare att komma ihåg när jag sitter på provet. Och när du sammanfattar och svarar på frågor tränar du på att plocka fram informationen ur hjärnan. Det blir sedan lättare att hitta informationen om du redan har tränat på att hitta den.